Vi fortsätter våran resa i WordPress och ska nu kika lite grann på hur WordPress agerar internt, så att säga. I WordPress så kan man då bygga sin sajt runt kategorier, och vi kan bygga dem runt sidor om vi vill det. Vi kan dessutom använda taggar eller poster. Så när vi tänker på hur vi vill strukturera vår WordPress-drivna sajt, så finns det då kategorier, sidor, taggar och poster. Det finns flera olika sätt vi kan använda oss av för att strukturera upp vår webbsida. Tänkte vi kan ta och titta lite grann på vad som är egentligen skillnaden mellan alla dessa. Om vi börjar med en post då, så en post är ett inlägg på bloggen. Vi kan säga som så här att en post är en klump med information, och den här posten har vi då skapat vid ett tillfälle. En post normalt sett hanterar en, vad ska vi kalla det, enskild incident, så att säga. Hur posten sen ser ut, ja, det är upp till WordPress-loopen att definiera det där. Men låt oss säga än så länge i alla fall. En post är i alla fall någon form av inlägg du har gjort. Och de handlar om en enstaka företeelse, så att säga. Observera nu att när vi pratar om dessa poster och pages och kategorier och så vidare, det blir inte fel om du gör på något annat sätt. Det är inte det att du kommer att få upp någon fet ruta som säger error på skärmen om du inte följer det här. De här rekommendationerna som kommer nu, det är helt enkelt bara rent semantiska grejer. Jag har gjort alla fel som finns i boken, så istället kan jag ju berätta vad man kan göra för att få det rätt första gången, så slipper ni göra alla bommar jag har gjort, så att säga. En page då? En page är mer som en statisk sida. Skillnaden mellan en page och en post kommer vi till lite senare, men vi kan väl i det här fallet i alla fall se en page på det sättet som är en del som kan uppta en hel webbsida. Om vi tänker på hur webbsidan ser ut genom att scrolla uppifrån och ner, så att säga, så är en page hela tjottaballongen där. Vi kan tänka oss som så här att vi kan ha en page innehållande 10 senaste posterna till exempel. Att göra tvärtom, att ha en post som innehåller de 10 senaste pages, det tror jag inte ens är möjligt. Men tvärtom kan vara möjligt. Om vi tänker på en page på ett sånt sätt att det är mer hur en stycken informationssida kan se ut. Hur då en page ser ut? Ja, antingen tar du och skriver en vanlig standard WordPress-sida, och då kommer WordPress-loopen att visa upp din page på standardmaner. Men är det något speciellt utseende du vill ha på just dina pages, då finns det en fil som du kan skapa som heter page.php, och i den filen så skriver du det som är då unikt just för den här pagen, eller unikt för pages i stort, till skillnad från hur poster kan tänkas se ut. Det var page och post det. Nästa grej vi kan ta och titta på lite grann är kategorier, eller categories som det heter på engelskat. Kategorier då är en samling av poster, skulle man kunna säga. Om vi har en mängd olika poster samlade under namnet, om vi vill gruppera ihop, låt oss säga som så här. Vi bedriver en receptsida. Vi har massvis med olika recept. Vi har recept på kötträtter, på fiskrätter, på grönsaker, på efterrätter och så vidare. Vi skulle kunna tänka oss som så att vi har en kategori som heter just kötträtter.
Vi kan skriva flera stycken olika poster och alla poster, alla recept på olika former av kötträtter kan vi lägga under kategorin kötträtter. På ett sådant sätt så kan vi då kategorisera informationen att vi med enkla medel kan trycka på olika kategorier. Vi kan få automatgenererade menyer baserade på olika kategorier man använder sig av. Om vi gör till exempel en matblogg och skriver mängder i recept så kan vi få en meny där det står typ kötträtter, fiskrätter och så vidare och så vidare. Under fiskrätter skulle vi kunna definiera att olika fiskkategorier, till exempel röda fiskar, vita fiskar, rökta fiskar och så vidare. På det sättet så kan vi med hjälp av kategorier säga att vissa kategorier har vissa andra kategorier, som föräldrakategori till exempel är vita fiskar, barnkategori till kategorin fiskar exempelvis. På det sättet så kan vi då kategorisera informationen i våra bloggar eller våra webbsajter helt enkelt. Så kategorier är ett sätt där du kan då ta en post eller en page och tilldela den en stycken kategori. Det blir tokigt om man tilldelar en post till flera kategorier, men det är fortfarande möjligt. Sista sättet är taggar. Taggar är ett sätt du kan använda dig av för att ge sökord snarare till en post eller till en page. Antalet taggar kan vara betydligt fler än antalet kategorier. Till exempel om vi gör en, om vi fortsätter på vårt mattema där, så kan vi till exempel ha kategorier som heter vita fiskar. Om vi då har en mängd recept kategoriserade under vita fiskar så skulle vi kunna tagga upp de olika recepterna vi har. Exempel på taggar skulle kunna vara finbesök eller snabblagat eller och så vidare och så vidare, va? Vi skulle kunna ha flera stycken olika taggar och de här taggarna ger vi till en post. Så en post kan kanske innehålla, eller den kanske kan tillhöra en kategori och kanske kan ha fyra stycken taggar tillkopplade sig. Om vi vill ha något speciellt utseende på hur man tittar på just olika typer av taggar, alltså hur det presenteras på din WordPress-sida, så kan du skapa en fil som heter tags.php och i den filen skriver du precis hur det ska se ut om man tittar på taggar. Det som skiljer är väl kanske det att vi har ju en betydligt finare granularitet på vad taggar är för någonting mot vad till exempel categories är, på grund av att man kan då tilldela taggar i flertalet så att säga på en post eller på en page. Så där, det vart väl en hel del saker på samma gång att ta in, va? Vi kan väl ta och titta lite grann på vad skillnaden och likheterna mellan de här olika är. Observera nu att det blir oftast inte fel om du tar fel så att säga på post eller page, men vi kan ju gå igenom i alla fall vad som är lite skillnader mellan dem. Vi kan väl börja mellan post och page. Vi kan väl säga som så att en page är någonting som man kan läsa och tiden för när du skrev det hela är inte avgörande. Om vi tittar på en post så är det ju snarare så att de är datumsorterade. Facebook till exempel använder ju typiskt det här med poster. Du skriver någonting och det senaste kommer längst upp så att säga. Där använder man sig av poster för att då komma fram till det här. En post är väldigt datumberoende skulle man nästan kunna säga. Även om den naturligtvis inte behöver vara det. Det som vi säger här är inte några absoluta sanningar utan snarare guidelines för hur du bör strukturera din information på din WordPress-drivna sida. En page som sagt då, när den skrevs är inte så viktigt. Den innehåller mer eller mindre statisk information och kanske förklarar någonting.
Om vi tar en sajt som är icke-bloggig så använder man då sig utav pages normalt sett. En sajt som däremot är mer bloggig så att säga, ta till exempel Aftonbladet där senaste nyheterna kommer längst upp. Ja, då har vi någonting som är betydligt mer postanvänt så att säga. Om någon har vunnit någonting i någon sån här, vad heter de, X-Factor eller Big Brother eller någonting sånt där. Om någon har varit med där och vunnit igår så kommer den antagligen upp före den som vann för 3 år sedan och sådär. Så en post är betydligt mer datum- och tidinriktad än vad en page är. Observera nu att både poster och pages kan innehålla exakt samma sak. Det här är bara snarare rent semantiskt hur vi väljer att strukturera upp vår information. Kommer vi till den andra då, taggar och kategorier, som också är någonting som till synes är samma grej, men det är det ju naturligtvis inte riktigt. En kategori kan vi se som en liten större container, och i den här containern så kan vi då kasta in poster. En sajt kanske inte innehåller mer än 8, 10, 15 stycken kategorier, och en post kanske man ger att den tillhör en eller i värsta fall 2 stycken kategorier. Där kan då skilja sig mot att om vi då väljer att tagga inlägg, så kan vi då tagga en post med flera stycken taggar. 2, 3, 4, 5 stycken taggar är fullständigt normalt sätt att tagga upp en post på. Vi kan tagga upp poster och vi kan tagga upp pages. Vi kan tilldela kategorier till både poster och pages och vice versa också. Men taggarna är mer sökord. Om ni tänker Google-sökord så är det då det som ni använder av när ni vill lägga saker och ting i taggar så att säga. Så där har vi då lite grann av skillnaden mellan vad en tagg och en kategori är. Sen kan det nämnas att både för poster och pages eller taggar och kategorier så innehåller WordPress massvis med funktionalitet du kan använda dig av för att till exempel skapa menysystem och så vidare baserat på kategorier eller taggar eller pages och sånt där. De flesta typerna utav kategorisering du väljer att göra har WordPress funktioner för att på snygga och enkla sätt kunna kategorisera och göra menyer av det du har skrivit. Det är också en sån här kul grej med WordPress. Menyer är sällan någonting du behöver skriva själv eftersom du har varit duktig från dag 1 och på ett genomtänkt sätt definierat upp dina kategorier och dina taggar, så kan du då låta WordPress generera dina menyer och vips har du dynamiska menyer utan att ha skrivit någonting. Det där var faktiskt allting som jag hade tänkt att gå igenom med WordPress här idag. WordPress är i mitt tycke ett alldeles fantastiskt CMS. Det är modulärt, det är utbyggbart. Det finns funktionalitet i form av plugins så du kan använda WordPress till i princip vilken tillämpning du önskar. I mitt tycke är WordPress nummer 1 valet oavsett om du vill göra en liten enkel sajt eller en stor seriös sajt. WordPress är ett säkert sätt att få sin information ut på webben och det är ett mycket snabbt sätt att få ut informationen också. Uppdateringarna i WordPress är så pass enkla så om du bara följer med i uppdateringarna så har du uppdaterat din webbplats och det tar inte 10 sekunder att göra det. Uppdateringarna ger dig ofta säkerhetsgrejer som gör att din sajt skyddas ifrån hackers. Du får uppdateringar i form utav spamhantering och så vidare. En jättestor fördel med WordPress är att det är så enkelt för icke-datorfolk att kunna publicera information och få informationen på ett snyggt sätt.
Jättevanligt är det att du som webbutvecklare gör en sajt åt ett företag, men du vill inte sen att telefonen ska ringa en gång i veckan bara för att de har nytt pris på någonting eller någon ny produkt i lager eller sådär. Sådana grejer vill du att de själva ska kunna lösa. WordPress gör att företaget själva på ett jätteenkelt sätt kan uppdatera informationen de har på sin webbsida. Hur sen temat ser ut, ja, det ligger dolt bakom ytan så att säga. Jag heter Christian Olsson och jag tackar för att ni lyssnade igenom det här om WordPress, och testa det gärna. Det är riktigt kul. Tack för mig.